Vi träffades först på gymnasiet. Vi gick båda natur, men hon spelade basket, jag spelade fotboll. Och det var första gången vi träffades, första dagen i skolan. Mitt första intryck av Dragan var att han var sjukt snygg och att han verkligen hade glimten i ögat. Och sen var han den här typiska sportkillen och det lockade mig. Det bästa med Kiki är att hon är så kärleksfull och sprider kärlek och värme runt omkring sig. Och sen är hon väldigt generös som person och väldigt rättvis. Det bästa med Dragan är att han är en väldigt varm människa och han ger mycket av sig själv och kräver ingenting tillbaka av andra. Jag är väldigt, väldigt nervös och förväntansfull. Det ska bli väldigt kul det här. Just nu känner jag mig jättenervös men samtidigt så förväntansfull över att dörrarna bara ska öppnas och att man ska få gå in där inne och att jag ska få se Dragan stå där framme och att kyrkan är helt fylld idag för vår skull med alla våra nära och kära. Så det är blandade känslor.